För exakt 75 år sedan så låg 75 stycken amerikanska soldater på fältsjukhus på ön Okinawa, Japan. De låg där och levde, skadade förvisso, men de levde tack vare en man, Desmond Doss, som dagen innan den 5 maj hade räddat dem. Ungefär 75 stycken. Räddat dem undan japanerna, fienden. Släpat dem från bara meter från frontlinjen. Han släpade dem genom granatregn. Han själv blev beskjuten konstant. Men han vägrade ge upp. Desmond riskerade sitt liv gång på gång på gång på gång för att rädda sina kamrater. Och när han firade ner dem för klippan i ett rep så bad han för varje han firade ner: Gud, ge mig bara en till. Och så gick han och letade efter ytterligare en soldat att rädda. Desmond Doss var sjukvårdare och den första att få bli tilldelad Medal of Honor, tapperhetsmedaljen, utan att ha burit vapen. Han var nämligen kristen och utifrån sin tro såg det oförenligt att delta i striderna just som stridande med vapen. Han sa att han deltar i kriget inte för att ta liv utan för att rädda liv. Desmonds övertygelse var kontroversiell i armén, kontroversiell bland hans kamrater. Under militärträningen och förberedelserna så blev han hånad, mobbad, slagen för att han vägrade att bära vapen. Både hans överordnade och hans kamrater såg honom också som ett hot. Om han inte bar vapen, hur skulle han då kunna försvara dem när de hamnade i skarpt läge? Men eftersom tiden gick så fick den försynte och ganska så stillsam och tillbakadragna Desmond vinna allt större respekt när han enträget fortsatte att göra sin plikt, alltid ställde upp för de andra, aldrig väckte några konflikter annat än att han höll hårt på att få läsa sin bibel, att få helga vilodagen och att inte behöva bära vapen. Och när de hamnade i skarpt läge så var Desmond den som de verkligen kunde lita på. Och som vid flera tillfällen, inte bara den här dagen, riskerade sitt liv gång på gång för att rädda människor undan döden. Han kompromissade inte med sin tro. Han flydde inte heller från den svåra situationen och verkligheten som han befann sig i just då. Heller på grund av sin tro. Han befann sig i spänningen mellan ytterligheterna att vara en del av världen och mitt uppe i det. Han skulle kunna deltagit precis som alla andra och dragits med i både rädslan och våldet. Men han flydde heller inte från det som en eremit och drar sig undan från allt. Utan han befann sig mitt i det och höll fast vid sin tro, höll fast vid de värderingar som han hade utan att kompromissa. Övertygad om att han fick styrka från Gud och att Gud skulle leda honom genom det här. Och han förkroppsligar verkligen, tycker jag, det som Paulus skriver i Romarbrevet 12, vers 2. Anpassa er inte efter denna världen, utan låt er förvandlas genom förnyelsen av era tankar, så att ni kan avgöra vad som är Guds vilja. Det som är gott behagar honom och är fullkomligt. Det är en ständig frestelse att kliva ner i ett dike för oss. Antingen att ge sig hän och bara go with the flow. Dras med i allt vad den här världen är och har. Eller i rädsla och kanske en panik när man upptäcker hur galet det blir. Dra sig undan och hålla sig utanför. Men vi kallar det att leva mitt i den här världen. Men ändå inte anpassa oss efter den här världen. Utan veta att vi tillhör ett annat rike. Vi har en annan grund att stå på. Någon som
bär oss och kallar oss till tjänst mitt där vi är. Vi kallar det att vara kyrka, var helst vi befinner oss varje dag.